Börja med att måla hela ditt ansikte med en vit ansiktsfärg. Det spelar ingen roll vilken, min sög, så ta en som är bra. Och du vill inte vara helt vit i ansiktet, utan du vill mer vara blek. Nu med en svart ansiktsfärg så ska du börja måla ögonen, eller ja, ögonhålen eller vad man ska kalla det. Och med det tog jag en smal pensel bara och tittade på bilden och försökte få det så likt som möjligt. Så det är lite svårt att beskriva vad jag gör, men bara kolla och försök följa det. Nu tar jag en större borste och samma ansiktsfärg och fyller i. Nu med den där smala penseln så målar jag bara streck som förlänger mungiporna typ. Och börjar måla streck över dem, strecken som tänder. Gör det längst med hela munnen. Nu är det bara att, vad ska man säga, connecta varje linje så det blir som en tand helt enkelt. På framtänderna så ska de inte vara helt ihopsatta utan de ska vara lite mer, ja, lite mindre ihopsatta helt enkelt. Det är svårt att förklara men, och jag failade ganska brutalt på den här delen men... Ja, näsan är bara typ två delar. Försök få dem, försök göra dem ganska olika och lämna ett litet glapp mellan de två delarna som ni kan se. Och sen fyller ni bara i med en svart ansiktsfärg. Kindbenen kan jag inte riktigt förklara, så titta vad jag gör och försök följa det. Eller om du har ett foto så kan du försöka följa det också. Och nu gör jag som ett ben som ska vara typ en tinning eller något. Och fyller i den svart. Nu ska vi gå över till skuggningen och då börjar jag på ögonen och jag gör, alltså, förlänger typ de här små rynkorna och det för att få ett mer argare uttryck. Och skugga lite runt om. Här är det mest att gå efter din bild som du kollar på och försöka få det så bra som möjligt. Nu skuggar jag bara mellan varje tand och liksom drar upp skuggningen. I kindbenen så skuggar jag mörkast där strecken är och sen så drar jag ner det så det blir svagare och svagare färg ju längre ner man kommer liksom. Och sen fyller jag bara i resten. Nu skuggar jag bara lite ovanpå tänderna också. Börja med att måla kotorna, halskotorna.
Ni kan följa formen som jag gör här, eller bara om ni går efter bilden. Tate har väldigt mycket detaljer på halsen, men jag kände inte för att jag orkar göra det, så jag bara målar massa streck helt enkelt. Jag försökte gå lite efter fotot jag kollade på, men det var lite för komplicerat så jag orkade inte riktigt. Ta nu en svart ögonskugga och skugga på de mesta ställena under varje kota och mellan linjer och sånt. För kläderna så är det bara typ ta en svart t-shirt som är ganska som har ganska smal hals och bara sätt på någon hoodie eller någonting. Eller om du har en sån jacka som Tate har på sig så är det jättebra. Och sen, jag valde att sätta upp mitt hår i en tofs. Och sen är den här looken klar. Men jag hoppas att ni tycker om den. Och ja, vi hörs snart. Hejdå! You already bought a ticket and there's no turning back now. Round and round.